Hej hörni, välkomna till 2026. Hur känns det att vara här? Vi tycker det känns väldigt bra. Ninni vaknade nyss, hon la Adrian och kom ner hit och började trycka choklad och godis. Snälla säg att det inte bara är jag som gör så. Hur mår du nu då? Jag är så jävla trött. Ja, ni vet den här lilla powernap man får 8:30 på kvällen. Och sen tvingar vi upp henne och spelar in det här. Och du sitter och dricker öl. Ja, men jag ska till Japan imorgon. Men hur som helst, det är 2026 och det var länge sedan vi sågs. Men så kan det ju vara ibland och nu är vi tillbaka. Det som har hänt i våra liv sen sist är till exempel då vi har firat jul. Så var det nyår, mellan jul och nyår förresten, då drog vi till Sälen. Det har blivit en återkommande grej för oss. Vi åker till ett fantastiskt hotell där uppe som heter Hotell Byggelhof. Det här är inget betalt samarbete utan det är bara så att vi älskar att åka dit. Och det är 3:e året i rad vi är där. Adrian gick i skidskola. Och som Ninni sa när vi skulle åka därifrån, hon bara nej, jag vill inte åka härifrån. Då vet man att det är bra. För oftast är det lite så här borta bra men hemma bäst. Men det där är verkligen så här. Första dagen, du bara, jag känner att vi satt vid loungebaren då. Och då sa Ninni så här, jag känner att jag vill ta av mig mina skor. Då känner man sig hemma. Sitta med... Vardagsrummet. Ja, exakt. Nästa nivå är att ta av sig strumporna. Då känner man sig... Ja. Ja. Nej, men det är jättebra där uppe. Så vi var där i mellandagarna över nyår. Jag åker lite snowboard. Ja, den åkte tillsammans. Han gick i skidskola i 4 dagar. Och det började ju lite svajigt. Första backen, det var ju krasch. Jag trodde att han gick skidskola förra året också. Jag tänkte ändå att men det är någonting sitter säkert kvar. Men det var lite ruta 1 igen. Det är också för att vi gjorde som vi gjorde och typ såhär. Ja, men han kommer ihåg allt. Så vi åker högst upp i backen direkt. Och då så bara, det var ju inte alls så. Backen. Och sen så här skidskolan första dagen så började de såhär, okej, nu åker vi upp typ en 1/4 av den här backen och ser vad som händer. Ja, det är så man ska göra. Så borde vi. Smart. Ja, hur som helst. Men han lärde sig den hårda vägen och lär man sig den hårda vägen då brukar man lära sig det jävligt bra ibland. Men hur som helst, skitskola. Och sen så ska jag bara säga att jag var så jävla stolt över honom. För i slutet på veckan då tog han och jag sittliften upp. Det började liksom med de här vanliga, knappliftarna. Och sen så blev det ankarliften. Och sen blev det sittliften. Och då åkte vi upp till toppen. Och så åkte vi ner tillsammans i en blå backe. Det var stort och han var stolt alltså. Ja, men han var jätteduktig. Han sa det när vi kom ner. Pappa, du ramlar 7 gånger. Jag ramlar inte en enda gång. Men det är också för att jag sätter mig ner på rumpan för att vänta in honom. Ja, vi säger det. Ja, hur som helst. Skitmysigt där uppe. Och Adrian fyllde år. Fyller år 1 januari. Bra jobbat, Muffan. Tack. När var han planerad? 26 december, ja. Precis. Vi åkte in... 30:e åkte vi in, ja. Just det. Ja, jag kommer ihåg det var jävligt jobbigt. Jag kommer faktiskt ihåg det och det är få gånger som jag varit så otroligt förbannad på dig som när du bara kläcker ur det efter jag har legat där i typ ett dygn och du bara, nej alltså man är ju ganska hungrig. Ja, vad fan, det var nyårsafton. Ja, men gå och fixa någon jävla mat då. Fick inte ens dricka skumpa på nyår. Nej. Fick nämligen alkoholfri sjukhusskumpa. Det var jävligt kul. Men det var jävligt bra att du höll ut honom, eller höll inne honom. Till första. Första är bättre än 31. Hade jag kunnat välja där och då hade jag inte valt att ett dygn till så kan jag säga. Men jag ska vara helt allvarlig nu. Det är jobbigt att vara bredvid och se någon som har så jävla ont. Utan att kunna göra något. Ja, det fattar jag. Jag skulle säga att det är jobbigare än... Jag vill bara säga att vi har liksom tagit en liten paus från den här kanalen och firat jul och nyår, Adrians födelsedag. Sälen där och sen så när vi väl skulle börja filma då fick vi ju strömavbrott i typ 18 timmar. Jag hade precis gjort klart maten. Det var nästan som ett skämt alltså. Jag hade precis ställt ner grytan här mitt på bordet och så bara zoom. Ja. Okej. Kolsvart. Skål för braskaminen säger jag. Ja, men alltså... Fy fan vad bra du har braskamин. Och sen slutet på samma vecka, då försvann varmvattnet. Så då hade vi lite stört med vatten. Vänta, det här är också du i ett nötskal. Du är ett nötskal. Det är du i ett nötskal. Du är ett nötskal, ja. Han brukar rätta mig ganska ofta. Ja, men Ninni säger så här, bättre än dig. Man kan inte säga bättre än dig, man säger bättre än helt du. Korrekt svenska. Talspråk, ja, smalspråk.
Bättre än du är inte bättre än dig är. Okej, Den men enda kan du- anledningen till att jag säger det är för att min styvpappa Berra alltid rättar mig. Och då måste du rätta din fru. Det är ju rimligt att du tar ut det. Ja, Men- alltså det finns väl få saker som är så tillfredsställande som att rätta sin fru. Vi får ju för fan aldrig ha rätt, eller? Sorry, jag räddar den där. Älskling, Ja. ska vi se vad som händer 2026? Vad är det som händer 2026? Gud, människa alltså. 2026, det börjar med att jag åker till Japan imorgon. Jag och Jakob åker till Japan för att spela med Michael Schenker. Och Jakob åker med och filmar. Och vi kommer att vara där i 12 dagar. Vi ska spela på legendariska Budokan som är lite bucket list för mig. Jag kommer ihåg att jag såg Ozzy live at Budokan. Cool. Inte där, utan på DVD då. Men vi spelar 2 gig i Tokyo, 1 i Osaka. Jag och Jake ska filma massa och vi ska spela in en musikvideo i Japan också, i Tokyo. Vi har redan haft separationsångest, Adrian och jag. Adrian hade lite svårt att somna. Det blir inte lättare, det var lättare när han var liten. Då var det lite mer så här, då reflekterar han inte så Men mycket. fan är den där killen som kommer och går Ja, exakt. Han är en av alla som kommer och går. Nu sa han så här, pappa, jag vill inte att du ska åka. Och han, nej. Vad fan säger man? Ja, men det kommer massa andra existentiella grejer också. Gjorde det? Ja. Vad då för något? Oj, när jag är 100 år, då är ju du död, mamma. Jag bara, Oj. ja, Ja, djupt. det är ju pappa också. Nej men gud, då är ju jag alldeles själv kvar. Vad sa du då? Ja, men då sa jag, men då har du säkert träffat en annan människa som du lever med. Kanske har fru och barn och Ja. en egen familj. Ja. Nej, jag vill inte vara med tjejer. Nej, okej. Jag har ju träffat en kille då. Eller bara en kompis kanske. Jag har också pratat med väldigt många i branschen och alla behöver gå igenom det om man ska ha det här jobbet i alla fall. Är du pigg? Nej, det var länge Alltså, sedan. du säljer inte in 2026 så jävla bra. Du sitter här och gäspar och äter choklad. Alltså, det är livet ändå. Gör fan det bästa. Nej, men vi kommer... Så Japan, jag kommer ut och gigga mycket. Cirkus kommer hända, jag kommer släppa ny musik. Du kommer odla massa. Ja. Vi kommer göra fler tävlingar, utmaningar. Och vi framförallt, Vad? i år är året som vi ska få höns. Just det! Ni har bestämt sig för att de ska skaffa höns. Kanske året också som jag skaffar en bastu. Ja, då får du bygga den själv. Jag ska bygga Det skulle vara ganska hönshuset intressant att se, tror jag. tillsammans med min pappa. Mina första husdjur var faktiskt höns. Äggen är det som drar det med, men jag är ju lite... Alltså jag skulle inte säga rädd, men jag har respekt för fåglar, alltså. Jag tycker att de är lite oberäkneliga och lite så här... Ja, Speciellt de som har fjädrar på fötterna. Då! Ja, de Nej, är. uh. Kommer du ha tupp? Nej, Nej. jag tänkte att jag inte behöver göra mig ovän med alla grannar. Nej. Ja, men kul, så höns kommer hända också då. Kul. Och i år är också året som jag kommer odla Carolina Reaper igen. Och ska göra någon spännande god chilisås. Ja, jag tycker som sagt att vi ska få in ännu mer odling på kanalen. Mer av dina tips. Jag vet att du säger att du är amatörodlare, men du har fan bra koll på det du gör och du lagar oerhört god mat. Så att vi ska få in mer sånt på kanalen. Det vet vi också att det har ni frågat efter. Så det blir liksom de här kontrasterna och vi kommer fortsätta göra det här, men vi har sagt att vi kommer göra det hälsosamt. Så att nu till exempel här så valde vi att ta en liten paus över jul och nyår. Men vi dyker upp igen. Här är vi. Kom gärna med idéer på avsnitt och saker ni vill se på kanalen också, för det tycker vi är kul. Jag vet att ni har kommenterat lite tidigare, men fortsätt med det. Subscriba gärna, så kör vi 2026. Så tar vi 2026 helt enkelt tillsammans. Hand i hand. Nu går vi in och så tar vi det här jävla året och så bara har vi kul ihop. Nu ska jag och Jakob packa och imorgon då drar vi till Japan. Så i nästa avsnitt då ses vi i Japan helt enkelt. Ha det så bra. Ninni ska gå och sova. Tack och hej! Hej då!